100 meter kvar till start. Där släpper startbilen fältet. Anais Cake öppnar bra invändigt mitt. Bana nummer 5, Globalizer. Invändigt 2, Hera Sisu. 5, Globalizer. 2, Hera Sisu. 1, Anais Cake. Den här trion kör om ledningen inledningsvis. Som fjärdes 7, Philomenia. Det är 2, Hera Sisu som tar hand om ledningen med Globalizer på utsidan. Groppekön för 8, Vaiana Venit. Som femte nummer 9, Spicy Morik. Håller på sin utsida 3, Fantasy Tile. Samtidigt som 5, Globalizer har tagit hand om ledningen för 2, Hera Sisu. Fjärde minut är det för 7, Philomenia. Samtidigt som vi når 500 meter på 1.11,4. Snabb öppning i dagens tredje lopp. Som första sena spår, en bit bak, nummer 3, Fantasy Tile. Andra utvändigt för 4, Emirate. Tredje utvändigt 8, Vaiana Venit. 5, Globalizer med 2, Hera Sisu i ryggen. 1, Anais Cake i tredje invändigt. Fjärde invändigt 7, Philomenia. Femte invändigt 9, Spicy Morik. Stefan Persson bakom Jerry Redans 5, Globalizer. Kommer strax upp till 1000 meters passeringen. En 1000 meters passering som vi passerar på 1.17,8. Mycket lugn andra 500-ring i dagens tredje lopp. Men 5, Globalizer inne på slutvarvet. 2, Hera Sisu Jeppson i ryggledan. Som först häst i andra spår 3, Fantasy Tile. Thomas Urebre. Andra ut för 4, Emirate. Kristoffer Eriksson. Tredje utvändigt 8, Vaiana Venit. Robert Berg. Tredje invändigt 1, Anais Cake. Peter Ingves. Fjärde invändigt 7, Philomenia. Joakim Lövgren. Femte invändigt 9, Spicy Morik. Carl Stott. Då har ni positionerna med 700 meter kvar till mål. 5, Globalizer leder. På utsidan finns 3, Fantasy Tile. Hera Sisu nummer 2 i rygg på ledaren. Samtidigt som vi passerar 1500 meter på 1.17,8. Stefan Persson slänger då en blick över högeraxeln. Där ser han att det är inga rörelser i kön just nu när han ger sig in i slutsvängen. Och har 400 meter kvar till mål. Bakom 5, Globalizer. Galoppkön är då för nummer 4, Emirate. Luckan finns då för nummer 1, Anais Cake. 5, Globalizer. Försöker skaka av sig 2, Hera Sisu. 3, Fantasy Tile. 1, Anais Cake. Försöker då i tredje spår med 150 meter kvar till mål. Är det Globalizer som leder? Hera Sisu försöker det bakom men närmar sig inte nämnvärt. Stefan Persson, Jerry Redan, Tord Olsson, Globalizer. Resultat lopp 3. Här vann nummer 5 Globalizer Stefan Persson före nummer 2 Hera Sisu Carl-Johan Jeppsson och 1 Anais Cake Peter Ingves. 5-2-1. Global Farm har fått upp hästen. Tord Olsson är det som äger Jerry Redan tränare. Stefan Persson körde Globalizer till seger.
rolling, keep rolling, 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 keep rolling, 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 keep rolling, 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 rolling.